Om vi jämför arbetslösheten i Finland från år 1989 fram till 2013 så ser vi att den värsta arbetslösheten skedde under 1994 då arbetslösheten låg på 17%. Ännu i slutet av 80-talet låg arbetslösheten på rekordlåga 3,5%. Då blir frågan, vad är det som händer och vad är det som gör att arbetslösheten stiger så ofantligt mycket? Och även om den sjunker så kommer vi aldrig ner till 80-talets låga nivå igen. I det följande videoklippen kommer jag att gå igenom den ekonomiska krisen på 90-talet. Många finländare kallar den här krisen för laman, alltså det finska ordet för lågkonjunktur. För att förstå en ekonomisk kris så behöver vi gå bakåt och vi börjar i 80-talet och fortsätter fram tills 1995. Det är många som menar att laman upphörde först i och med att Finland gick med i EU. Eller EG, den europeiska gemenskapen som den hette då.